Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till den här videon. Idag ska vi testa den dyraste ögonskuggan som jag någonsin har ägt. Och den dyraste ögonskuggan jag någonsin har testat. Och det är ingenting mindre än Pat McGrath. Alltså om ni har hängt med på internet och brukar följa makeupartister etc. så vet ni garanterat vad det här är för någonting. Jag var nyligen på ett litet event tillsammans med Sephora där de presenterade vårnyheterna. Och då fick jag de här grejerna ifrån Sephora, så jag har inte betalat för de här själv. Och alltså herregud, det här är alltså Pat McGrath. Alltså det är ju Pat McGrath Labs då som märket heter. Deras Mothership Version Bronze Seduction Eyeshadow Palette med 10 stycken ögonskuggor. Och jag är så himla taggad. Jag har också en mascara. Det är deras Pat McGrath Dark Star Mascara. Och sedan har jag deras lipstick i färgen oklart, jag vet där egentligen Elson. Så jag är så taggad på att äntligen få testa de här. Så det är precis vad vi ska göra idag. Och jag hoppas att ni är lika taggade som mig. Vi börjar med att prata om ögonskuggspaletten. För det första, det här är den snyggaste förpackningen som jag någonsin har ägt. Det här är nog en sån här kartong som jag så gärna vill hoarda och spara, men får ingen plats med lyxet i de här. Den här kostar alltså 1300 kronor. Och det är en hel del. Pat McGrath har tydligen, eller tidigare, funnits bara att köpa på Pat McGrath hemsida. Men nu i vår så kommer då Pat McGrath till Sweden, Sephora Sweden. Så här ser paletten ut, alltså herregud. Den här gröna typ duochrome skuggan är ju sinnessjuk. Så den här ska vi testa, och så lyxig den här. Den är tung, den är jätte, ah, den är så himla snygg. Baksidan och sånt, det finns liksom, man har inte dragit tillbaka lyxen en enda procent. Utan här är det allting. Paletten håller också uppe sig, så att man kan ha den stående om man vill. Och det här är precis vad vi ska testa idag. Den har en så fin color theory tycker jag. Det är en mörk lila ute i hörnet. Det är mörkbrun, det är en annan mattbrun som är lite ljusare. Sedan är det jättefina skimmer som jag är så taggad på. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Jag vet inte om jag ska göra någonting lila eller någonting brunt. Eller kanske någonting båda. Kan man ha lila och grönt ihop? Det kan man nog i och för sig ha. Hur som helst så ska vi testa den här nu. On the ice. Jag kommer börja att ögonskuggsprima mina ögonlock. Och det gör jag alltid med Peel & Ease Eyeshadow Base i färgen nummer 02. Ni kan använda vilken ögonskuggsbas ni brukar använda. Men det här är den som jag brukar använda. Och tycker väldigt mycket om. Alltså jag tror att jag måste testa den här lila paletten. Eller lila skuggan här ute. För den ser så himla fin ut verkligen. I am obsessed. Jag tror att jag måste testa den lila skuggan längst ut. Ska vi se om vi kan röja ut namnen då. Den här heter Extreme Aubergine. Känns ju som att det skulle kunna funka. Så jag kommer börja med att testa en matt här. Och jag kommer börja med att testa den med Sigma E25. Som är min absoluta favoritplatta med lite fluffigare pensel. Och skuggan är lite mjuka men ser väldigt pigmenterad ut. Åh. Oh. Look at the pigment. Holy shit sis. Oh my god, vilken lila ögonskugga. Det här är en perfekt färg, jag älskar den redan. Och den är så pigmenterad. Och packar på jättefint i alla fall. Holy pommes, paletten är tung att hålla i. Och det känns ju väldigt väldigt lyxigt givetvis. Men jag får sätta ner lite mellanåt. Givetvis så ringde det på dörren precis när jag höll på. Men nu tar jag en stor fluffig pensel. Det här är 711 från Makeup Store. Ta lite ut av den här lila bara. Och bländar kanterna. Och det är helt enkelt för att mjuka upp hela looken innan jag går in med någonting mer liksom. Alltså den här lila skuggan är så fantastiskt fin. Inte bara formulamässigt. Alltså jag förväntar mig att den här formulan ska vara the best. Med tanke på att det är 1300 kronor. Och alla jag har hört prata om den här älskar den här. Och jag har ändå tittat på en hel del för jag har varit sugen på den här så himla länge. Men holy shit sis. Än så länge bländar den här som en dröm. För att vara en mörk lila skugga så är det sinnessjukt. Alltså lila skuggor överlag har verkligen en tendens att vara fläckiga. Och lila mörka skuggor brukar ha en tendens att direkt flika av. Här blir det direkt pigment där jag vill ha det. Det stannar pigmenterat och relativt enkelt att blända ut. När jag bländat det lite grann, ni ser att det har ramlat ner lite grann. Väldigt lite för att vara en så, för det första mörk skugga och en väldigt pigmenterad skugga. Så om det är en big deal för dig så kommer du gilla den här för att den faller ner extremt lite liksom på så mycket påpackning av en mörk skugga liksom. Och jag är inte ens lite försiktig eftersom jag alltid gör så här liksom. But I really like it. Alltså jag hade kunnat nu om jag vill dra in den här lite
ljusare bruna skuggan. Jag vet inte om jag ska göra det eller om jag kommer känna att jag sabbar det, men jag tror att jag testar det för jag vill gärna testa en matt till. Så jag går alltså in med den här då, och den heter då, nu ska vi se, Entrapment heter den. Så fin färg. Då tar jag samma pensel som jag använt förut, som är den här stora fluffiga från Makeup Store, och buffar in högt upp. Jag tror att det också får en schysst värme eftersom vi sen ska ha ett rött läppstift till. Eller blir det bara smutsigt? Nej, vi kör. Fuck it. Så jag lägger bara den här helt enkelt över kanten och bländar. De bländar jättefint och de bländar jättefint ihop. Nu ska vi lägga några skuggor, jag har inte så mycket som swatchat de här. Så nu kommer jag ta mina små tassar och swatcha några. Här har vi några swatches då. Alltså gud, de ser, kolla den här bara, kolla den här. Jag vet inte ens var jag ska börja någonstans. Jag kommer ju behöva testa den här paletten så mycket mer. Men det känns spontant som att det är två stycken olika formula på skimret. Det är, nu ska vi se, de här två som är ute i kanten, de är mer flaky. Kanske den här rosa med, inte den röda utan den rosa av dem, är lite mer av en, vad ska man säga, det är lite mer klumpar i den, eller om man ska säga flaky liksom. Och medan de andra, jag ska se, jag har en hand till, är mer ett traditionellt skimmer som för övrigt ser helt sjukt fina ut. Alltså verkligen helt galet fina. Så jag vet inte riktigt var jag ska börja, om jag ska vara ärlig. Men jag tror att den här Super Duo Chromen i 100 färger måste på mitt lock alltså. Jag tror verkligen det. I really think so. Fuck it, jag gör bara så här nu. Jag tar den här skuggan som då heter, det är alltså den här här uppe som går från grönt till oklart. Den måste ju då heta VR Fire Opal. Oj, oj, oj. Och jag lägger då den här mitt på locket. Och sen pressar jag ut den bara, eller jag bländar bara ut den med mitt finger. Jävlar, så fin! Och så pigmenterad. Jag var rädd att det skulle bli lite mörkt på locket för... alltså gud. För... gud, jag är helt till mig nu. Jag tar bara en blending brush här och bara går över kanten lite grann. Jag trodde det skulle bli lite för mörkt med den där lila som bottenfärg. Men herregud, vad fin! Jag hade kunnat skära ut den som ett mer strukturerat cut crease eller så här så, men jag... lägger bara med fingrarna för att det inte ska bli för strukturerat. Och det blir ju faktiskt ärligt talat mer av en sotning när det blir så här. Men jävlar vad fin. Jag dör. Jag gör likadant på den andra sidan. Det här är antagligen den sjukaste ögonskugga jag testat hela mitt liv. Jag har några duochromes i min kollektion, men jag har ingen som är så här fin. Nu tar jag bara penseln som jag använt förut och mörkar upp i kant, och jag har inte lagt på någon extra. För att jag vill fortfarande ha den här lilla halo eye-effekten. Men alltså shit. Jag kan inte förstå. Det här var så enkelt också. Herregud. Men jag tror, bara för att det här ändå är en testavideo, det är alltså den här vi har använt nu. Den här som är här under då, den heter Astral Luna Gold. Jag tror att jag tar den också. Bara lite grann. Precis på mitten. Och ja. Bara för att få lite mer dimension. Och lite fler färger på locket. Men gud. Snälla, vad har jag gjort? Vad har de gjort? Hur har jag inte testat de här innan? Hur ska jag kunna använda någonting annat från och med nu? Det är den stora frågan. Ärligt talat. Vad i hela... Nu gick den typ också från typ en rosa till grön till guld liksom. Holy shit, hörni. Jag har aldrig varit med om maken, ärligt talat. Jag säger verkligen inte det för att jag är imponerad av en 1300 kronors palett, att det ska bli kul att testa, men alltså ser ni de här skimrarna? Jag vet inte om det här, alltså jag vet inte vad jag ska säga, det här är så sjukt. Det här är så sjukt, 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 så jag vet inte ens vad jag ska säga, ärligt talat. Jag har ingen duochrom som är så här. Jag har aldrig testat en skugga som är så här multidimensionell liksom. I will love you forever. Om det är någons barn jag någonsin vill ha, så är det den här paletten. Oh my god. Jag kommer ju göra min bas och så givetvis sen. Jag ska sätta på ett par lösögonfransar eller så. För övrigt så har det här ramlat ner lite grann. Den här mer skimriga formulan. Men alltså ärligt talat, inte mycket. Inte mycket alls faktiskt. Väldigt ovanligt för att vara en så mjuk formula liksom. Men jag är väldigt taggad. Jag ska sätta på mig ett par fransar lite så. Men jag tänker att vi kan prata om mascaran ändå i samma veva. Även om jag vill blända något litet till, så kan jag göra det trots att mascaran är på. Som ni vet är jag en frans tjej. Jag har alltså här Path McGrath.
deras Dark Star Mascara. Och det här är en svart, det är till och med en extreme black. Och det här kan vara en av de estetiskt snyggaste mascarorna som jag någonsin har testat. Den är i en guldtub med rosa text. Och borsten på den här ser ut som varenda mascara jag någonsin har testat. Alltså som jag har gillat med den. Den är så himla trevlig utformad. Med det sagt, det som jag avgör på en mascara om jag egentligen verkligen tycker om den är hur den håller under dagen. Flikar den, smetar den ut, hur sitter den ihop med fransar etc. Det är ändå det jag avgör den i. Så jag kommer inte kunna ge er ett, en full åsikt om den här. Men från och med nu idag så kommer jag börja testa den här ett tag. Och lova att komma tillbaka med en åsikt. Jag kommer prata om det kanske på min Instagram story, på TikTok etc. Men så här ser den alltså ut och den ser jättelovande ut. Det är tyvärr ingen idé för mig att göra en close-up hur mina fransar ser ut etc. Jag har typ inga fransar och de är väldigt skadade i och med att jag använder lösögonfransar i stort sett varje dag. Och det är jag medveten om. Jag har inte planerat att ändra det liksom. Så att ni vet det. Men jag tänkte ändå att ni skulle få vara med när jag testar den. Med det sagt så finns det, jag har ändå ganska höga krav på mascaror. För att jag vill att de ska vara lätta att applicera. De måste separera fransarna fint eftersom annars blir det klumpigt där fransarna sitter, alltså lösögonfransarna. Och framförallt, vattenfast eller inte, så måste det sitta under dagen. Jag kan inte bli raccoon under ögonen, då blir jag tokig. De ger en fin längd och de separerar jättebra. Verkligen. Själva initial, vad ska man säga, applikation, superfint. Jag får som sagt verkligen återkomma med vad jag tycker. Men lovande, verkligen. Vi har ju också läppstiftet då i färgen Elson som ni alldeles strax ska få se. Men jag går och gör allt mitt bas, sätter på ett par lösögonfransar etc. Och sen får ni se hur allting ser ut med, eller så testar vi det röda läppstiftet ihop liksom. Så, nu har jag gjort klart basen och shit vad fint. Alltså jag har testat ut den här idag, The Professional Pro setten förresten från Benefit. Den här gillade jag sjukt mycket, jättefin mist. Alltså inte för att jag har någonting med den här videon att göra, men whatevs, jag har verkligen tyckt om den. Alltså jag testade mascaran också på underfransarna. Magnifikt. Men nu ska vi äntligen dyka in i läppstiftet och jag är så taggad. Alltså det här är den finaste kartongen jag någonsin har testat och den här färgen ser ljuvlig ut. Nu är ju det här då en, vad ska man säga, en röd färg. Elson heter den ju. Och jag förväntar mig inte att det ska passa skitsnyggt till det här, men jag tror ändå att det kommer passa ganska bra. Helt sinnessjukt fin förpackning. Jag äger ändå en hel del dyrare läppstift, typ Gucci, Dior etc. Men det här är så himla lyxigt och den här, bara den här snurrmekanismen är helt sjukt lyxig. Så det ska bli kul att testa den här. Och det här är då en mattare formula, eller en velvetins formula tror jag, eftersom den ser ut så i förpackningen. Åh, oj oj oj. Och jag testar utan läpppenna idag för att jag ville verkligen se hur läppstiftet håller. Okej, jag kommer aldrig mer behöva ett annat läppstift. Ett rött alltså. Fan också, de här, den här är så fin. Väldigt krämigt, inte det minsta. Alltså det drar inte det himla minsta utan det är så krämigt. Och det ser inte jättematt ut, vilket jag gillar. Kom ihåg att jag är extremt torr också på läpparna. För att jag har mina eksem. Så ni inte dömer läppstiftet för hårt. Det är också väldigt svårt för mig att få en helt rak kant eftersom jag har pågående eksem liksom som sprickor. Alltså man vill ju inte hypa upp sig själv för mycket va, men det här passar jag så jävla bra i. Jag borde alltid ha rött läppstift alltså. Jag trivs verkligen i det och förut hade jag så mycket mer färgglada läppar. Men i och med att mina eksem och sådär är väldigt jobbiga så är det svårt för mig att hålla en snygg läpp. Men fy fan vad fint. Det här är ju verkligen en klassisk röd som kommer passa både mer olivtoner i huden, varma toner, kalla toner. Det här tror jag, rakt upp och ner är det perfekta röda läppstiftet om man vill ha en perfekt neutral röd som verkligen är röd. Formulan är jättekrämig och härlig. Men känns inte som att den slippen slider alldeles för mycket. Fastnar inte direkt på tänderna och sådär liksom. Så, I really like it. Jag vet inte vad jag ska säga om det här. Fy fan, vad kul. Det ska bli så roligt att testa mer Pat McGrath. Verkligen. Jag kommer att behöva köpa fler saker. Oh! Men jag är så tacksam att jag har fått chansen att få de här hemskickade i PR utav då Sephora på presseventet. Så att jag verkligen kunde se om jag tyckte att det var värt. Och jag tycker verkligen att det är värt det. Alltså jag känner mig så himla fin just nu. Paletten är magisk. Kolla de här duochromarna, ärligt talat.
Jag har ingenting negativt att säga om paletten, punkt. Förutom priset då givetvis, det är en jättestor prislapp. Det här är liksom inte en nödvändighet. Det här är en otroligt lyxig produkt, men om man gillar lyx och har de här pengarna över och du vill unna dig en riktigt fin palett, då är det här ett jättebra alternativ. Samma sak med läppstift och mascara, de är inte jättedyra liksom, men de har ju en högre prisklass precis som märket har. Helt fantastiskt, jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Jag har älskat att äntligen få testa de här. Tack så mycket för att ni tittade. Om ni såg den på någonting som jag skrivit allting här nere, vad allting heter och sådär. Som sagt, de har nog när ni ser den här videon inte kommit till svenska Sephora ännu, men de finns då på Bath McGrath hemsida. Om de har kommit till Sverige så kommer jag länka reklamlänkar här nedanför precis som vanligt. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!